Hej på er och välkomna till en ny vlogg. Det här kommer bli en helgvlogg. För att jag och min kompanjon Ofelia, som jag var med i Cypern, vi ska nu denna helgen åka till Malmö. För att jag har fått uppdrag att vara kattvakt till Karls systers katt. För att de skulle iväg. Så då tänkte jag, men då tar jag flera flugor i en smäll. Vi gör det till en girls trip. Och vi vill ju väldigt gärna tatuera oss. Och jag tatuerar mig i Malmö. Så det ska vi givetvis göra imorgon. Så att ni ska ju såklart få följa med på detta. Och jag ska även pierca mig. En i vardera öra. Så det ska bli superkul. Och bara mysigt att komma iväg och gosa med Louis. Klockan är nu 25. Och jag är nu på väg till tåget. Karl, skjutsa mig så snäll. Så snäll. Och kör vilket ljus. Ja, så vi tar tåget nu 10 i. Och det tar typ, oj, det tar 2:40 typ. Och så har jag köpt med lite snacks till mig och Ophelia. Jag har köpt chips och mentos. Jag har tagit med julmust. Det är verkligen så här, packa med barnen, åker och vi har fika med oss. Det är väl det helt enkelt. Jag har min packning här bak. En väska och en kasse. Och så har jag mjukisar på mig. Så det här blir kul. Som kom här. Så då, ska vi se om vi kan tända upp här lite. Nej. Där! Där har vi glas. Då tar vi två stora glas. Var vi istället för sen. Hon sa ju, make yourself at home. Clean at home. I certainly do. Okay, what is this? This one. Ja, det handlade om att det var Speedy. Vi misstänkte att han kan göra någonting. Kommer du bli rapporterad för? Absolut inte. Vi säger god morgon. God morgon. Nej. God morgon på er. Klockan är 9. Och alltså, jag har sovit jättedåligt i natt. Har jag. Jag vet inte varför. Kudden var inte så bekväm. För jag tog fel kudde. Sen så bytte jag kudde och sen kunde jag sova. Men jag sov ju typ halva natten med den dåliga kudden. Så då kunde jag inte sova. jag har fått lite sömn. I alla fall. Det är jättedimmigt ute. Alltså, kasyra. Har på riktigt köpt P&K. That's so sweet. Och Louis har trakasserat Ophelia här på morgonkvisten. När jag försökte få in mina timmar av sömn. Hör du med du? Oj. Rasade du? Varför välte du så? Ja, hibidi. Hibidi. Det här är då mina katters kusin. Ni säger att det är kusiner. De är ju inte släkt, men... Men det är klart att ni är kusiner. När man bor här med han, man märker verkligen att han är väldigt så försiktig av sig. Och gillar inte hastiga rörelser. Och han är så tyst. Han säger inte så mycket. Eller ingenting alls. Han har inte gett ett ljud ifrån sig. Jämfört med mina katter som pratar stup i kvarten. Så ska gnälla över det ena och det andra. Ophelia är i duschen, jag ska knäcka en PK. Jag hjälper dig till med att knäcka den här. Här. Ja, vi ska vakna till och fixa oss och så. Men alltså det här ska bli en spännande dag. För att klockan 12 så ska jag pierca mig på India Piercing. Det är där jag gjort mina andra hål här. De gjorde jag sist jag var här. Och sen 13:30 så ska vi
vara på tatueringsstudion och göra tatueringar. Och jag har nog bestämt mig att här, typ, lite vid sidan av, så att den ändå, jag gillar ju mina tatueringar lite så gömda, men någonstans typ här, för att det blir nog symmetriskt bra, för jag har ju en här och en här, och så har jag den här, och så tänker jag den där. Och det kommer vara en som symboliserar lilla Lisa, att jag håller lilla Lisa i handen, för att det hade hon behövt. Men då gör jag det nu, helt enkelt. Ja, ni får se den sen. Och sen ska jag fylla i mitt hjärta. Och sen ska jag göra en på ryggen. Inte så här på ryggraden, för det ska däremot Ofelia göra. Men alltså, vad säger man? Alltså på sidan här. Ja, det är svårt att förklara. En text i alla fall där det står release is a process. Så att det ska bli jättekul. Jag är nöjd med alla mina tatueringar jag har gjort här. Alla mina är gjorda av henne. Och så ska vi gå lite i butiken. Normal ska vi gå in på. Det är kul alltid. Det finns lite stickning här, så runt om här också. Är det gott? Vad är det för lyxfrulle? Så kul. Verkligen. Klockan är 11 och vi ska dra ner på stan lite grann. Jag blev precis uppringd av piercingstudion. Där de behövde flytta fram tiden. Så att jag ska ta det efter vi har tatuerat oss. Och det är ju helt okej. Vi är ju här tills imorgon liksom. Så det spelar ingen roll. Så då tänker vi att vi kan gå lite på stan. I butikerna och sådär. Innan vi ska till tatueringstudion. Och äta lite och sådär. Så det blir mysigt, blir det. Och nu ringer klockorna. And this is my outfit. Har blivit typ 1:15 och vi har gått runt lite på stan och i butiker och sådär, och sen så nu vi, alltså vi sprang och bytte om till lite svalare kläder, för det är så varmt, alltså vi är på att dö. Jag bytte skor, men jag har i alla fall en bild med mina skor, så att jag är nöjd, så nu har jag på mig bekväma skor. Och så ska vi gå ner till triangeln, för de hade någon typ av pokesallad grej typ, så ska vi köpa med oss det, och så ska vi lätta upp buss och bege oss till tatueringsstudion, för att vi har ju tid 1:30, så det är typ 45 minuter. Så vi lär nog lösa det. Hoppas jag. Här inne är det. Vadå? Jag tror jag vill ha en ännu mindre. Men frågan är, för jag har inte bestämt mig om jag vill ha det här eller inte. Kolla! Åh, den här är min nya favorit. Jag har pratat om den här länge, alltså, att jag vill göra den. Kära någon! Ja, det ser man. Mitt hjärta är tillbaka.
Så där, nu är vi klara. Klockan är typ 3:50. Så jag har en tid att ta... 10:05 menar jag. Och ja, jag ska ta piercing 5:20. Så en halvtimme. Så nu ska vi ta bussen. Vi är supernöjda. Ni ska få se alla tatueringar sen. Jag hade till med att vi hade tid. Hon hade... alltså, error. Hon hade tid över så vi kunde fylla i den här bakom armen lite mer. I lite tjockare text. För att jag har varit weak och tagit det tunnaste typ. Men nu är jag är cool nu. Så att ja. Nej, det blir kanon. Ja, det var, nu så. Ja, verkligen. Open wide. Vi räknar. Jag vet inte om det är bra. Nej, eller jag vet inte. Jag tror jag bara ska. Jag minns inte hur hon gjorde sist. Gör så. Ja, kör. Och andas. Det där är inte jättebra. Släpper vi? Jag lever. Jag var typ mer nervös. Jag bara... jag så klämde jag innan. Ja. Vill du Jag lever. Nej, men det är bra. Ja. Det är det där sticket alltså. Vad fint det är. Tycker du? Ja. Anders? Ja, det är... Var det klart sen? Ja. Gör inget. Nej. Stark insats. Ja, verkligen idag. Mm. Det här går till historien. Mm. Det är helt kul ju. Ja. Jag har inte blött något eller? Nej. Ja. Vi har nu kommit hem. Och vi har beställt mat. Det var något taco ställe. Jag körde så här safe option. För då är det liksom. Jag tog en taco. Vad heter det? Taco tallrik. Med nacho chips och sådär. Så det ser vi jättemycket fram emot. Mat, det behövs nu. Ja, jag har ju tagit hål i öronen nu. Alltså det är det att när man piercer. Det är liksom. Verkar ju efter, medan tatueringen, det känns ju ingenting efteråt. Här har vi min lille söta här, om ni ser. Det är för lilla Lisa. Och jag gillar så här hur, alltså, den är ändå ganska diskret liksom. När man har armen rakt, det är det jag gillar med mina tatueringar som jag har. Sen så hade vi tid över och fyllde i den här. Ni ser. Och sen så fyllde vi i mitt röda. Och sen så på ryggen då. Vill du filma den? Ja, precis. Där. Nice. Och du då? Är du nöjd med dina? Ja. Alltså de är så snygga. Ja. De är så snygga alltså. Ja, hon är så duktig. Det var trevliga timmar, minns han. Man blir trött alltså. Man blir det ju egentligen. Alltså vi har bara suttit där egentligen. Alltså, men man känner sig helt dränerad nu. Ja. Kör någon. Ja, så att ikväll är planen... Vi ska göra en hall. Åh, vi borde göra en hall. Eller om jag ska göra en kollektiv hall. För jag har ju beställt typ en jacka och lite så ju. Som jag kan göra en hall på. Men alltså Ophelia gjorde världens köp. Det är så kul för att när hon fyllde... Nej, det var studenten ja. När hon tog studenten, då hade jag köpt en Coach vintage väska till henne. Och sen nu, när vi går in på Beyond Retro, så ser Ophelia bara en väska och bara, åh vad fin. Och så går vi fram och kollar. Och då är det liksom en Coach. Alltså av alla märken så är det en vintage Coach-väska. Alltså det är lite Bottega-vibe. Alltså, ja, det är helt sjukt. För typ så, 430 kronor. Alltså det är så bra. Ja. Det är så bra. Ja. Det är en Coach-radar. Bara, ja. I kassan, han bara så, det där är en äkta Coach. Jag bara, ja, den är värd flera tusen. Och så var det en kvinna med mig och bara, åh, grattis! Ja, tack. Det var roligt. Ja. Ja, nej, det var ett bra köp. Ja, ikväll så ska vi kolla på, ursäkta. Förlåt, jag kommer ursäkta, jag glömmer att det hörs. Köp folk som har förbi för sånt kommer bara... Nej, men vi ska kolla på ursäkta live-podd. För att det har kommit på Discovery nu tydligen. Det här är nachos. Åh, vad gott! Mm.
morgon på er. Cheers! Klockan är typ 10 någonting. Mm. Och jag är mitt uppe i att göra något, alltså pyttelitet smink. Jag orkar inte göra något jätteavancerat. Så jag har lagt lite concealer och nu har jag lagt krämbronzer. Och så ska jag göra typ ögonbryn och så, lite en snabb sminkning. Så planen idag, alltså vi har inte jättemycket planer. Nu ska vi dra en sista sväng typ på stan. Och Felia vill köpa något ögonbrynsgel. Jag borde inte köpa någonting, men det lär väl sluta med att jag gör det ändå. Jag vet inte, när har vi tänkt att vi ska åka hem? Jag vet inte, jag funderar på det innan. Man vill inte komma här för sig. Nej. Men typ, beroende på när vi känner oss alltså klara. Bra, jag tänker vi kanske kan packa ihop våra grejer nu så att vi bara kan gå och hämta dem sen. Ja, det kan vi göra. Det låter väl som en bra plan, eller vad tycker ni där på YouTube? Alltså, det var så konstigt när vi vaknade och bara, ah, vi har nya tatueringar! Vi är så coola nu. Ja, coola tjejerna. Ja, vi är tryhards. Ja, nej, nu så ska jag fortsätta. Det var makeup! Oj, jag måste byta batteri på kameran också. Sådär, nu är vi klara. Bara enkelt smink. Ja, har jag bara ett par byxor. Så det är de jag har på mig. Och sen så den här tröjan, den köpte jag igår på BikBok. Och jag har kollat på den ett tag och jag älskar den. Nu. Åh. Men du löser ju detta. Du får gå och sova dina 16 timmar. Här har jag packat grejer. Jacka, väska. Just det, jag ska fylla vatten. Sen drar vi. I think about us, I think about us calling. I think about us, I think about us falling. The dark night and through time, towards the light when you'll be mine. I think about us, I know the dawn is for us. I dream about us, I dream about us. Oh my god, luktar jag kusin? Luktar jag konstigt? Åh, hej. Hej på dig. Och så len du var lite kall. Du var på balkongen. Oj, jag äcklar ner din tröja. Jag är van. Vill du se mina tatueringar nu? Mm. Är det den? Säga saker från den slow motion bilderna. Sätt. Ja, den är kostad. Mm, ja, det är tid på. Och sen så fyllde vi i den här. Lite tjockare. Och sen den här. Ser du vad den är röd nu? Alltså, den var ju helt obefintlig typ innan. Sjukt. Och sen på ryggen då. Vad står det? Det står release is a process. Mm. Nice! Ja! Och sen öronen. Där. Vilken nya? Den tredje. Pluppen. Tredje? Pluppen. Jaha. Ja. Och där. Klockan är 10:07. Carl gick nu precis för att vi har beställt mat. För vi pallar inte laga mat nu. Jag är helt död nu alltså. Jag har varit i stallet och fixat och donat. Och vi har städat runt deras... För de har en bal i hagen. Så då har vi städat där och tagit bort... Alltså så här äckligt hö som ligger på marken och så. Så det är skönt att det är lite fräscht där nu. Och så hämtade jag ut ett paket på vägen hem, tankade lite och nu så ska jag helt enkelt ligga här i soffan. Mm, så härligt. Och så ska vi kolla på Robinson. Jag har sett fram emot det jättemycket. Så Robinson, mat, Carl, katterna. En 10 av 10 söndag kväll för mig. Och jag tänkte ta och avsluta den här videon. Jag har haft det jättemysigt i Malmö. Det är jättekul att få kunna åka iväg lite emellanåt, göra roliga saker. Och tyckte ni om den här videon, ta så upp gärna och tryck tummen upp. Annars så får ni tänkt ha det jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!